Det är socialdemokratins eller de rödgrönas egen sak att föra fram sina kandidater. Och vad de har för kandidater det vet jag inte, men Ekot har väl en god källa på detta, antar jag. Är din erfarenhet av Göran Persson, tror han skulle klara uppgiften bra? Det handlar ju inte om personer, utan det handlar om den politik som ska föras, alltså den regeringskonstellation som ska vara. Åsa Romsson är väl en annan kandidat, antar jag. Urban Ahlin är också duktig, vi ska inte glömma det, men det handlar om den politik som ska föras. Det är politiken som ska stå i centrum, och så ska man komma ihåg Hedlunds vishet. Margot Wallström eller Göran Persson, vem är bäst lämpad som utrikesminister? Alltså det verkar att de inte har så stora uppfattningar om själva efter att lansera sin kandidat om dagen.